Hej, jag heter Fredrik Lilja och har en tröja som är fin. Jävligt praktisk. Man kan ha den så här. Man kan ha den så här. Man kan ha fläkt i så, man kan ha utanför. Om man har så här. Uppdragen till mitten nu. Och den här uppe. Skulle man kunna ha en pitbull och röka level. Kanske utan hår. Så hade man varit perfekt gangster. Särskilt nu på honom. För en var. Skulle jag köpt om jag hade 400 kronor över. Fan vad bra.